Välkomna till Betong-TV som är i ett soligt Rosersberg idag. På Stålgatan 2 hos Sverok har vi kommit till. Och du har Hans Orest, avdelningschef betongdistribution på Sverok. Det är du som har bjudit hit oss. Ja, vi har ju ett event och ska då introducera en ny maskinklass i Sverige. Och det är då en 63 meters betongpump av märket Putzmeister. Härligt. Och med oss också har vi Rickard Karlsson, vd på PM Nordic. Ja, det stämmer bra det. Och det är du som har levererat den här? Ja, vi har fått äran att leverera den här 63 meters betongpumpen till Sverok, där vi har ett nära samarbete. Kan du rabbla lite sådana här intressanta fakta då? För det förstår jag att du kan. Ja, nej, då tror vi det kanske tråkar ut alla lyssnarna. Men 63 meter är räckhöjd på den. Och den går på generell årsdispens då. Vilket var en viktig parameter för att vi skulle kunna få igenom den här affären. Hur många sådana här har ni i Sverige? Detta är den enda, nummer ett, i norra Europa som Putzmeister har den första 63 meter. Hans Orest, när använder man en sån här gigantisk pump? Ja, när man behöver räcka långt. Den når ju väldigt högt, typ 15 våningar på ett högt hus. Så att den kommer nog bli väldigt användbar. Har ni använt den någon sån här tidigare? Nej, detta är ju introduktionen. Vi har provkört den häromdagen så att vi vet att den fungerar väl. Jag tror marknaden kommer att ta emot den med beundran. Mm. Är det bra att ha en sån här i konkurrensen? Ja, vi är ju ensamma så att någon konkurrens har vi ju inte. Men vi har ett fantastiskt fint erbjudande till våra kunder. Och hur ser det erbjudandet ut? Ja, att de har möjlighet att låna den här av oss och vi kommer ut och fördela betongen långt eller högt. Och lite längre bort här så står en speciell betongblandare. Vad kan man säga om den? Ja, en betongbil. Det är ju den nya. Det kommer ju väldigt, väldigt mycket hybrider nu. Och det här är faktiskt ett samarbete tillsammans med ett företag som heter Saraka som har byggt den här. Och den är så att, nu hör ni inte det, men den går faktiskt på el. Både ränna och roterare. Och har då ett system så att man kan antingen köra med eller man kan köra som vanligt. Och givetvis när man kommer in på byggena så slår man om och kör helt el. Inga utsläpp, väldigt tyst. Tror också att den kommer att bli intressant och tas emot med glädje framförallt av byggarna. Och det blir en betydligt bättre arbetsmiljö i och med att vi inte har några utsläpp. Vi får gå bort och lyssna på den sen då. Om ni återvänder till en sån här gigantisk pump då, vad kostar en sån här? Ja, är du intresserad att köpa en? Kanske. Den kostar ganska mycket. En miljon? Nej, bra mycket mer än det. Över 10 miljoner. Okay. Hur många sådana här i världen finns det då? Jag tror att det är 200 totalt som finns över hela världen. Och när får vi se nummer två i Sverige? Ja, det vet jag inte ännu. Vi får se när det kommer. Det bestämmer marknaden helt och hållet. Man kan säga också tillägga att vi har möjlighet att få hit den här. Det har inte varit möjligt innan, men vi har lättat maskinen väldigt mycket så att vi klarar de här generella dispenserna. Och det är därför vi har möjlighet att köpa den här. Det har varit en avgörande sak. Man kan säga att vi har ju vänt på varenda liten sten, eller man ska säga. Varenda 100 kilo har ju varit viktigt för 10 stycken sådana här. Det blir ju faktiskt ett helt ton. Det som är unikt med det är att man har en flexibel uppställning, vilket gör att visst, om man ska ända ut över samtliga stödben så måste samtliga stödben vara ute naturligtvis fullt ut med masten. Men också som den står uppställd idag som vi kan titta på sedan är ju att vi har en så kallad smal uppställning, vilket gör att även om vi har en väldigt, väldigt lång räckvidd så behöver inte uppställningsytan vara så gigantiskt stor då. Och det är lite speciellt alltså? Ja, det är mycket speciellt. Det är det som gör att även med den här långa räckvidden vi kommer kunna gå ut på arbetsplatser och ändå kunna ställa upp på mindre yta då. Så bara som vi står uppställda nu så står vi uppställda på en yta som är mindre än en 42 meters maskin. Det kan du egentligen bättre än mig, Rickard, men den har ju fantastiskt säkerhetssystem. Vi i Sverok är väldigt noga med det här med säkerhet och vi har ett samarbete med Putzmeister och PM Nordic därför att vi tycker att det är de absolut säkraste maskinerna på marknaden och det vill vi gärna gå i bräschen för.
Ja, det var kul att höra. Ja, absolut. Jo, det är roligt. Och vi hade även uppe det på Bauma-mässan i München här i våras. Och just att en putsmajsmaskin ska inte kunna välta så länge den är uppställd korrekt, så att säga. Så då är säkerhetssystemet som kontrollerar allt ut. Så om man jämför mot tidigare maskiner så var det istället operatören som var en del i säkerheten. Att kunde ställa upp maskinen utan att alla stödben var ute korrekt till exempel. Och det går inte nu längre. Så det är vi tillsammans med putsmajs är extremt stolt över naturligtvis. Vad kan man mer säga om den här då? Ja, vad ska vi mer säga om den? Den har en pumpkapacitet på 170 kubik per timme. Den är utrustad med ett nytt system när det kommer till miljötänk som gör att vi kan reducera bränslekostnaden ner till 25%. Så på första uppstarten som de var ute och körde på så stod maskinen, alltså lastbilen, på 1100 varv och körde. Och 30 kubik ungefär i matning, och då gick bara en hydraulpump. Och genom det då så är det 25% reducerad bränslekostnad, som i dessa tider naturligtvis är rätt då. Har ni bestämt när det blir jungfrupumpning med den här? Jajamän, på måndag morgon är den nere i hamnen i Helsingborg och kör sin premiärtur. Så den ska gå ner nu till söderöver i helgen och vara klar på måndag morgon för att starta upp. Härligt. Och den här pressvisningen eller visningen haft nu då, hur tycker du den har varit? Jag tycker den har varit bra, och jag tycker det är viktigt att man visar upp och givetvis är stolt för sina investeringar. Framförallt när det är en sån här nyhet som både är lång och framförallt ett miljötänk i det här som jag tycker är otroligt viktigt. Och Sverok har ju satsat otroligt mycket pengar på att förnya sin maskinpark till Euro 6 nu. Och betydligt säkrare och mer miljövänliga maskiner. Så det känns jättebra och det är jättetrevligt att det kom så mycket folk. Ja, men vad kul. Vi stannar där då helt enkelt.